Hej allesammans och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Glöm inte bort att jag just nu är sjuk, så om jag har lite låg energi så är det därför. Idag tänkte jag att jag skulle visa er allting som jag köpte för mina egna pengar när jag var i Stockholm. Och någonting som jag hade beställt innan, alltså innan jag åkte, som hade kommit nu då under tiden som jag var i Stockholm. Och för er som har missat det så har jag varit på DC Awards i Stockholm. Och jag åkte också passade på att hälsa på mina kompisar. Jag åkte till lite PR-firmor och massa annat. Och de vloggarna ligger redan uppe när ni ser den här videon. Eller jag tror i alla fall att båda gör det. Och jag har i alla fall shoppat ganska mycket. Så nu tycker jag att vi direkt hoppar in i den här. Alla saker här nere är länkade och det är reklamlänkar. Så jag tjänar alltså lite pengar varje gång ni köper via en sån länk. Men nu kör vi vidare. Det första som jag hade beställt som hade kommit nu när jag kom hem, det är det här. Det här är Beauty Base, vad heter det? Bright Matte 42 Color Palette. Och den ser alltså ut så här. Jag har redan öppnat den för att kolla så att den levde. Så här ser den alltså ut. Och jag har ju redan de små de här, men jag kunde inte låta bli att köpa den stora nu när den släpptes. Så om ni vill se en liten video på den så kan ni väl hojta till. Men jag är ruggigt taggad på denna. Jag älskar ju färg som ni vet om på ögonskuggor, säger jag när jag är en basic bitch idag, men ja, jag är i alla fall fett taggad, den där får jag aldrig i igen. Bra jobbat Margareta, tycker jag. Men nu som helst, den beställer jag och jag passade även på att beställa den här. Det här är EYN Iconic 12 piece brush set. Och den här tänkte jag att jag skulle testa nu ett tag och sedan göra en liten video på. Och de kommer så här. Jag har faktiskt inte öppnat den här än. Och när man tar ut dem så kommer det 12 brush eller piece brush set som jag tänkte att jag skulle recensera för er. Och det är egentligen mest för att jag vet att det här med borstar kan vara en dyr historia. Och de här från Beauty Bay är inte en dyr historia. Så om de är något bra att ha, något nytta, så tänker jag att det blir perfekt att kunna erbjuda er ett bra set för inte så mycket dyra pengar liksom. Men, jag beställde också ifrån Look Fantastic som kom faktiskt samma dag som jag åkte till Stockholm. Och det första är Stilas Glitter och Glow Liquid Eyeshadow Set. Och där är alltså tre utav deras glitter, ja, men krämskuggor typ. Och det här är Sunset Fire, Follow the Sun och Burnished Sienna. Superfin, jag har ett sånt här, en sån här trio med glitter och glow sedan tidigare som jag använt shitsen ut. Sedan beställde jag också den här, första, alltså stora ögonskuggspaletter från Line Crumb som jag någonsin har köpt. Jag köpte ju också den här för ett litet tag sedan. Nu ska vi se. Det här är deras 10 års jubileum. Men det här är alltså deras stora Venuspaletter. Och det här är nummer 2. Och den här är precis släppt. Och då undrar ni, men du som boykottar så mycket, boykottar du inte Lime Crime? Jag har gjort det i många år. Men de har nyligen bytt ledning. Hon som har varit, vad ska man säga, ägare av Lime Crime har inte avgått, men hon har inte längre en ledande roll i företaget. Och så att jag kände att Lime Crime fick en lite ny chans utav mig. Man kan inte hålla saker för alltid, men ni ser ju hur fin den här är. Ska vi se här. Oj. Och så här ser den ut inuti. Det här är ju min typ av neutral palett. Det är lite gröna, de är lite så här rosiga, det är någon lite mörkare som jag har på ögonen typ idag. Så himla himla fin. Den här var inte billig. Jag beställde min ifrån Look Fantastic. Superfin. Jag är supertaggad på att testa den här. Jag har jättemycket nya paletter just nu att testa. Så det blir mycket ögonskugga framöver, mycket lives. Så kolla på min Facebook-sida Margareta Gräs. Eller Smink och skönhet, alltså min Facebook-sida, så ser ni det. Men här i alla fall så är det så mycket taggad att testa. Jag får väl lägga bak lite grejer hela tiden. Så himla taggad på dem. Sedan då lite grejer som jag köpte i Stockholm. Jag var på Lush och köpte mig en ny kopp och kaffe. Det här är min favorit ansiktsmask ever. Den här är så himla bra. Den är exfolierande och återfuktande och den lämnar min hud i bästa möjliga skick. Det var länge sedan jag hade den nu, så nu köpte jag en stor och kommer maska järnet. Sedan köpte jag också någonting som jag tänker ställa vid datorn och det här är Lemony Flutter nagelbandskräm. Och det här är alltså en, åh, det luktar så gott. Allt från Lush luktar så gott. Det är som en balm, alltså en tjock kräm. Och sen så liksom masserar man in det så här vid nagelbanden. Nu tog jag jättemycket, det där kommer ta 20 år att åka in. Och då blir det en olja som man då ska massera in på nagelbanden för att de ska hålla naglarna, alltså fina och alltså hårda och återfuktade, så att naglarna och sånt inte ska gå av och massa så man liksom masserar in. Och jag brukar ju vanligtvis ha nagelolja
Jag brukar vanligtvis ha nagelolja vid tangentbordet, men nu tänkte jag att jag skulle testa den här. Och jag har också precis börjat ta nagelvitaminer nu för naglarna, för att de äntligen ska få lite styrka. Mina växer väldigt snabbt, men de går av minst lika fort för att de är så himla sköra efter jättemånga år utav nagelbitande. Jag har väl slutat bita på naglarna kanske för ett år sedan, kanske lite mer. Sen faller jag tillbaka någon gång då och då, väldigt väldigt sällan. Och jag har lite svårt att låta bli om det blir lite såhär, typ som här har jag rivit upp, ni ser. För att det var liksom som ett litet såhär, ja men vid nagelbandet, och då slet jag bort det. Sånt är lite svårt för fortfarande, men I'm working on it. Så den i alla fall. Sedan köpte jag Laura Mercier's Translucent Loose Setting Powder i Glow. Och det här är mer eller mindre ett skimmerpuder. Den här släpptes nu när vi var i Stockholm, och vi köpte den här på flagship storet. Och det här är som sagt en ljusare roll, det finns också en medium deep. Och jag har inte testat den här, inget av det här har jag testat förutom nagelbandskrämet och kopp av kaffe. För jag hade inte tänkt göra en haul, men jag gjorde den ändå. Och som sagt, super taggad på det här pudret. Sedan köpte jag ett liquid lipstick ifrån Fenty Beauty. Det här är deras standard lip paint, och det är i färgen Unlocked. Och om ni har följt mig any amount of time, alltså från ungefär ett år tillbaka, alltså innan Kat Von D's skandal var, så vet ni att Bachelorette ifrån Kat Von D är min holy grail färg. Alltså, jag har älskat skiten ur det, jag har gjort slut på flera tuber. I love it, men jag stöttar inte längre Kat Von D. Och Bachelorette var en av de få sakerna som jag sparade för att kunna färgdupa. Och den här är inte precis lika, alltså exakt rätt, men väldigt väldigt nära. Det här är alltså Unlocked som ni ser. Och det här är för det första en väldigt blaskig formula. Ja, nu är jag nageloljig, du vet, jag kan inte öppna dritt. Men det här är alltså Stanna Lip Paints ifrån Fenty, ni ser ju hur neonig den här är. Jag ser så mycket fram emot att testa denna, jag har swatchat den och sådär givetvis i butik. Jag gjorde det bredvid Bachelorette för att försöka se om jag kunde hitta en så nära dupe som möjligt. Om den här inte känns bra, eller den känns bra, jag vill ha en ännu närmare dupe. Så hade Marc Jacobs en väldigt liknande färg i sina crayons, som jag är sjukt taggad på. Men den här i alla fall är jag så glad över. Flera av mina kompisar älskar de här Stanna Lip Paints. Så taggad på det. När jag ändå var vid Fenty Beauty's counter så passade jag faktiskt på att köpa, don't you go iväg någonstans. Det här är Gloss Bomb ifrån Fenty Beauty, och jag har köpt den här i färgen Diamond Milk. Och då tänker ni, men nu gillar jag inte gloss, men alltså, jag har fan börjat gilla gloss. Det här är alltså den nyaste färgen, nej det har kommit typ en mer rosa nyans också, men det här är en av de nyaste. Och jag tyckte att den här var så himla fin, den luktar ju goals, så himla taggad på dessa glansen ifrån Fenty. Och jag som sagt tror att det här kommer bli året jag äntligen går över till glansens sida. För att jag gick från extremt matta till sån här typ av finish. För övrigt, om ni undrar vad jag har för någonting på ansiktet idag, så är det Kix Beauty. Så det kommer en video, om den inte redan är uppe, där jag testar ett fullt ansikte med Kix Beauty, och det är det jag har på mig nu. Men jag är super taggad i alla fall på Gloss Bombs, för att jag tror som sagt att det här året kommer bli det året där jag faktiskt gillar läppglans. När jag handlade på Sephora så hade jag också mina poäng, ni vet, point perk, och då fick jag välja en, och då valde jag den här. Det här är Ceramidin Cream ifrån Dr. Jart, är det det? Yes! Och den kom i en ganska schysst size tycker jag, faktiskt. Och den ser ut så här. Jag tycker det är en ganska schysst trial size. Så den fick jag då med på köpet. Där inne köpte jag också den här, ja. Det här är Tony Moly's Panda Dream So Cool Eye Stick. Och det här är alltså typ som en ögonskuggsprimer under ögonen. Alltså för att typ återfukta lite sådär. Jag har velat testa den där från Elf och Milk hur länge som helst. Men jag har hört jättebra om den här ifrån Tony Moly. Så jag tänkte att jag köpte den när jag ändå var på Sephora. Sedan så köpte jag ingenting mer på Sephora, va? Nej. Inne på Kix flagship store så köpte jag dock den här. Det här är It Cosmetics Bye Bye Under Eye Full Coverage Concealer. Och jag köpte den här i färgen Light, och det är Ultra Fair, alltså är själva undertonen eller vad man säger. Och jag är så taggad på den här, har ni säkert sett på sociala medier en hel del. Och det är jättekul att testa It Cosmetics. It Cosmetics var ju nominerad i min kategori på DC Awards. Jag satt ju i juryn för multifunktionella produkter, och då var det deras CC Cream med. Och jag gillar ju verkligen den, så nu ska jag testa Bye Bye Under Eye, som tydligen ska vara amazing. Jag köpte också på flagship storen det här. Det här är Kiehl's Ultra Facial Moisturizer for All Skin Types. Jag har pratat om den här ganska mycket på min kanal på senaste.
Jag har använt den här förut, jag köpte nu den här supersizen. Tanken är att jag ska föra över den här flaskan i min lilla flaska så att jag slipper bara runt den här. Men jag älskar denna, det här är en av livets bästa dagkrämer. Speciellt, oj, speciellt under smink. Sedan köpte jag någonting som jag tänkte, om ni ville se det, nu slängde jag bye bye under eye åt helvete. Om ni ville se det så tänkte jag i alla fall att jag skulle visa dem här på min kanal och göra en first impression och wear test. Och det här är H&M's nya seamless foundation, det här är face stick, jag köpte i min foundation färg och en contour färg. Och sedan köpte jag också en blush färg. Highlightsen såg inte jättefina, men blushen såg jättefina ut. Så jag köpte de här, vill ni se de här i en video så let me know, jag kan göra ett fullt wear test om ni vill. Det är alltid roligt med stick foundation tycker jag, och H&M brukar ha rätt bra grejer, så att jag är taggad på att testa. Vill ni se? Är ni taggade? Let the girl know. Jag har lite, jag har 5 grejer kvar. Det första är, den här fick jag faktiskt av Elin, men jag tänkte att jag skulle slänga i den här. Det här är Buxoms Full On Lip Cream, och det här är alltså en Plumping Glossy Shine. Och det här är i färgen Dolly. Elin var på flagship store öppningen på Kicks, där jag inte kunde följa med, eller alltså jag kunde inte åka till Stockholm när vi precis skulle åka. Och hon fick den här i goodiebaggen från Buxom, och hon ville inte ha den. Jag tror hon redan ägde den, men så jag fick den utav henne, så jag är supertaggad på det. Jag har testat en del från Buxom, men inte jättemycket. Upp. Sedan köpte jag också den här, det här är L'Oreal's Infallible More Than Concealer i färgen Ivory. Och det här ska tydligen vara en dupe på Tarte Shape Tape, hoppas inte eftersom jag inte tycker om den. Men supertaggad på att testa den här concealern. Sedan köpte jag en, någonting som jag redan har rivit upp i, för jag använder den i Stockholm. Och det här är någonting som ni vet att jag älskar, och det är Heavy Metals Glitter Eyeliner ifrån Urban Decay. Och jag köpte den här ifrån Catcall. Den här har jag velat ha superlänge, men den har varit utsåld överallt, alltid. Och nu så snägade jag en när vi var på Åhléns City i Stockholm, så himla bra. Och på Åhléns City köpte jag också The Ordinary Serum Foundation i 1.1 neutral. Och det här är alltså det näst ljusaste neutrala. Och jag är supertaggad, ni vet att jag älskar full coverage varianten. Nu är jag supertaggad på att testa serum varianten. Och det absolut sista men absolut inte minst är det här. Det här är L'Oreal Paris Color Reach Shine i 642. Och den här köpte jag på uppmuntran av bland annat Angelica, ni vet Angelica Nyqvist. För att hon sa att den här var amazing, och den var också nominerad på DC Awards. Och som sagt, det här är typ ett gloss i stick, typ lite som Linda Hallbergs Fantasticks. Så jag är supertaggad på att testa detta, jag har inte gjort det än, men jag är supertaggad. Det var allting som jag fick också med mig, alltså ni kanske ser här, men jag bara, det här är lite utav det som jag, de kommande videorna jag ska spela in. Jag fick med mig kassar och kassar utav grejer från Stockholm. Mer, men det här var de saker som jag själv var aktivt i affären och köpte. Så jag hoppas att ni är taggade. Är något speciellt ni vill se en video om, glöm inte bort att skriva det här nere, så att jag vet vilka ni vill se först. Annars kommer nog allting så småningom på kanalen. Ha en fantastisk dag och tack för att du tittade. Förlåt för att jag snörvlar under hela videon, men kul att du är här. Ha det jättebra nu. Hejdå!